imponerande bra. Janne Järlefelt, beskriv känslan Djurgården i SM-final. Oj. Jag vet inte hur jag ska beskriva den. Helt fantastisk. Helt fantastisk genomförd match idag. Full av beundran över hela laget. Känslan, jag stod bara nöt sista 10 minuterna. Jag vet inte vad jag ska säga. Helt fantastiskt. Ja, just nu känns det bra. Vi har gett oss själv chansen att vinna. Det största steget är fortfarande kvar. Ja, det är helt otroligt. Det är 9 år sedan som föreningen var där. Med de åren som har varit tufft för hela föreningen och det jobbet som har lagt ner från styrelse och hela gänget här runt. Så, jättekul. Vi har ju pratat mycket du och jag om att man ska hinna njuta. Har du njutit nu under slutspelet? Ja, faktiskt idag så njöt jag sista perioden när vi spelade riktigt bra och hade en säker ledning. Så då så kunde man stå och njuta lite. För då kände du att det var klart där? Ja, det tycker jag. När vi gjorde 5:an. Man var lite orolig. Det kanske låter konstigt, men 4-0 kändes inte helt 100. Men man vet att det kan gå fort i hockey. Vet. Men man behöver inte vara liksom rädd nu för att alla är galet glada och sådär. För det får man faktiskt vara nu inför en final. Ja, det är klart. Det är jättekul. Men vi har ju en uppgift kvar och vi ska göra allt för att ta det här guldet. Oskar, hur stort är det här nu med SM-final? Det är väl ganska stort, tror jag. Vi har inte riktigt fattat det själva, tror jag. Men det känns bra faktiskt. Varför har Djurgården kommit så här långt? Det har väl pågått flera år, men det är väl föryngringen av laget och den har gått bra. Och många unga och några gamla rutinerade, så det är väl det som har lyckats i år. Men du har ändå blivit äldre trots att det är en föryngring och jättebra. Ja, det har gått bra på slutet. Jag vet inte riktigt varför, men jag har fått spela mycket och det känns bra. Bra självförtroende, så det är väl det som är hemligheten. Ja, det är ju helt fantastiskt. Jag har inte varit med i någon final i Djurgården. Jag är ju färsking här i Djurgården. Så ja, det ska bli fantastiskt kul. Vad ser du fram emot mest? Stämningen med klacken. Det tycker jag det har varit det häftigaste av allt. Ja, det är ju fantastiskt stort. Det känns underbart. Varför har ni gått så här långt? Därför att jag tycker vi har vuxit i vårt spel hela säsongen. Vi har rullat runt på mycket folk. Vi kändes mycket piggare än vad Linköping gjorde i den här semifinalserien. Och det har vi gjort nog, tror jag. Men är inte nöjda med att ha kommit till final? Nej, absolut inte. Nu har vi ju världens chans här och plocka en skalp till. Nu kan vi bara konstatera att det här är jävligt skönt. Ja, det är jävligt roligt i alla fall när det går bra. Så att, nej, det var jättebra match. Alltså, egentligen från minut 1 när vi gjorde första målet och sen hela vägen in. Så att, nej, det är fantastiskt roligt att få sätta spiken i kistan så här med en sån här match på hemmaplan och inför ett rätt bra tryck. Varför funkade det så bra idag? Jag tror att vi la grunden mycket igår och när vi gick i kapp och malde ner Linköping och de såg slitna ut slutet på tredje igår och även i sadden. Så att jag tror att när vi fick 2-0 idag så de orkade inte fighta sig emot helt enkelt. Ja, det är det största jag har varit med om i alla fall och kul för fansen också. De har varit lite svältfödda på senaste åren här, hockeyfansen, så att det ska bli kul att bjuda tillbaka. Och du har också varit ganska svältfödd på såna här grejer, va? Ja, nej, SM-final, det har jag inte varit i tidigare. Jag har spelat något trött kvalserie upp till elitserien har gjort och suttit på bänken. Så här är lite större. Kunde du njuta någonting idag? Ja, det blir det när man ändå leder med 5-0 där mot slutet så kan man väl slappna av lite grann när det är några minuter kvar och sådär, va? Så att det var skönt att se Globen gunga. Ja, vad ska man säga? Kanske man inte riktigt hade trott inför den här säsongen, men vi har gjort det fantastiskt bra hela året och jobbar på bra här nu i kvarten och semin också, så att tycker vi är väl värda det. Ja, Håkan Södergren, du om någon kan beskriva hur stort det är att Djurgården ska lira SM-final? Ja, jag kommer ju inte ihåg det. Det var så länge sedan. Men det är ju fantastiskt egentligen. Alltså det, delar av matchen står man ju faktiskt och tittar på ståplatspubliken bara, va? Med det engagemanget och hopp och ramser och sjunger det. Alltså jag förstår att spelarna åker så mycket och engagerar sig så mycket på isen som de gör att vi får en stor hjälp för att gå till final tack vare publiken. Åh, fan, det var sjukt kul. En finalplats är riktigt stort. Kan du beskriva hur stort en finalplats är? Nej, det är väl det här är väl ett
ett av målen i den här säsongen liksom, att få spela en SM-final. Det är riktigt fåfunnet och jag tror, ja, det är väl vad alla drömmer om liksom. Har du hunnit njuta? Ja, de sista, efter slutsignalen kunde man njuta rätt bra och bara lyssna till publiken och bara må riktigt bra, så nej, det var riktigt skönt. Hur mycket ser du fram emot finalen nu? Fantastiskt mycket, det ska bli hur kul som helst. Och möta HV, det är ett bra lag med som spelar rolig hockey, så det kommer bli en riktigt bra finalserie, tror jag. Och ni förstår att ni inte är nöjda att komma till final? Nej, absolut inte, utan nu ska vi ändå upp på toppen, så det, nu finns det inget annat. Ja, det är en otrolig känsla. Vi här i omklädningsrummet har kämpat för så otroligt länge, så att det är otroligt skönt. Men det har det kommit kvickare än vad man har trott ändå? Ja, det tror jag. Den här säsongen jämfört med förra är liksom någon slags helomvändning. Så att det är väl en kombination av många saker, men det känns väldigt bra faktiskt. Hur roligt är det här nu då i slutspelet? Det är bara njuta. Det är det man ska gå in och tänka på hela tiden. Att det får man inte uppleva så ofta i sin karriär. Så att det är bara att gå ut och njuta och göra det bästa av situationen hela tiden. HV71 som finalmotståndare. Jag tycker det kan inte bli bättre. Det är ett bra lag och de är puckskickliga och det kommer bli jättebra hockey och säkert en publikfest och det kommer bli hur bra som helst. Men det är ingen risk att ni är nöjda bara att ni har kommit till final? Nej, absolut inte. Det finns inte på världskartan, så att vi ska köra allt för att ta hem den här bucklan, så att vi ska göra allt.